Hej! Kul att se er! Woho! Här är jag igen! Jag ska öppna min Glossybox. April. Åh, det är min sista! Shit alltså. Efter det här nu så är det slut. Så nu får vi se. Nu är det upp till bevis. Var det rätt eller var det fel att säga upp den? Nu blir det ju no-buy på riktigt alltså när jag slutar med den här. Okej, då ska vi se så här. Jag har tagit ur den ur förpackningen. Och så här ser den ut. Och sen är det bara en sån här vanlig rosa. Tung var den tycker jag. Och då ska vi se, åh vad fryser. Jag hade fönstret öppet och blev så kall. Modern Day Beauty. Ja. La Bella Vita. Okej, okay, ja, vi får väl se vad som händer där. Oj. Okej, okay, sådär. Modern Day Beauty. Det verkar vara temat nu då. Väck vårkänslorna för liv. Det är dags att uppdatera produkterna i badrumsskåpet. I din box hittar du ett kit med moderna beautyfavoriter som tar din rutin från vinter till vår. Starta med en riktig vårstädning av huden och avsluta med en vårdande ögonbrynsgel som pricken över it. Stay glossy! Okidok! Ha! Okej. Okay. Japp. Vi ska se, då ska vi börja med att ta dem i ordning här då. Först den här, 417 heter den. Facial Micro Luffa Foaming Gel. Ge huden en härlig spring cleanse med denna skummande 3-i-1 gel som rengör, exfolierar och tar bort smink. Ingredienser från Döda havet. Det här tycker jag är bra. Och den var ju stor, she said. Det var 100 ml. Ja, men det är ju ett originalprodukt. Nej, det var det inte alls det. För originalprodukten var 200 ml. För 265 kronor. Skit också då. Så hälften, 130 säger vi för den här då. Okej. 130. Botanic Beauty. Kan det vara den där? Japp. Fill and Tame Brow Gel Clear. Ögonbrynsgel för veganska och växtbaserade Botanic Beauty. Lätt transparent formula. Perfekt för att göra brynen fylligare och tämja ostyriga bryn. Aloe vera som stärker och vårdar. 4 ml 109 kronor. Är det här 4 ml Montreux? Så här ser den ut. Sen är det små fläckar på den. Okej. Okay. Ska jag se hur mycket är i den här då? Någonstans måste det ju stå. 4 ml. Ja, det här var originalprodukt i alla fall. Och 109 kronor. Så 130 plus 109. Det blir ungefär 240. Sen då, Colgate. Det var den jag, det var det första jag såg när jag öppnade förpackningen. Tandkräm. Colgate Total. 75 ml. Ja, mellan 25 och 90 och 29,90. Vi säger 25 spänn. Alltså jag kan köpa min egen tandkräm. Faktiskt. Jag behöver inte få tandkräm i en glossy box. Ärligt talat. Nej, jag blev inte glad för den här tandkrämen. Sen NAE Idratazione. Det lät ju italienskt.
Där, moisturizing shower gel. Naturale antica erboristeria. Naturale antica erboristeria. Ett ekologiskt skönhetsmärke som härstammar från italienska örtläkekonsten. Jajamän, det hörde jag. Återfuktande duschgel med vegansk formula, fikon och hibiskus. 250 ml, 69 kronor. Det måste ju det här vara i alla fall. Nej. Det här är 200 ml. Men vad håller de på med? Då sätter jag 50 spänn på den där bara. Då var vi uppe i 240-290. Nej! Ännu en sheet mask alltså. Jag tror det har varit med en mask nu senaste halvåret, senaste 8 månaderna. 34,90 styck. Hur mycket var vi uppe i? 290, 3, 310, 320, 325 spänn. Alltså, jätteskönt med så här mask. Men, alltså, för det första är det är jäkligt miljöförstörande med separat förpackade masker som är då på typ sånt här material som våtservett nästan. Sånt material är ju på, som är indränkt i någonting. Alltså, jätteskönt, men det är mycket mer ekonomiskt och mycket mer hållbart att använda en burk med en mask. En krämmask i. Istället för såna där. Och som sagt, jag vet inte om jag har 15 stycken såna där ligger nu. För att... Nej! Nej. Nu säger jag på riktigt tack och hej till Glossybox. Jag tycker de har blivit sämre. Måste jag säga. Och var skulle utrensningen vara nu då? Utrensningen... Nära, nu ska vi rensa bort vintern. Jag går in i duschen och tar en liten body duschgel. Och sen, vad var det här för någonting då? För ansiktet, någon foaming gel. Efteråt så lyxar jag till det med att borsta tänderna. Jag sätter på mig en sheet mask. Och så fyller jag i mina bryn. Redo för våren. Woho! Nej, men det här, nu känns det helt rätt faktiskt att lämna Glossybox. Tack för den här tiden, men nej. Dessutom har de ju höjt priset på de här boxarna. Jag tror man idag betalar 159 kronor styck för dem. Och när vi började, alltså jag vill minnas att det bara var någonting på 119 eller något sånt där. Så att jag tycker att de har blivit sämre. Kan jag rekommendera Glossybox till någon? Ja, till den som inte har så mycket skönhetsvård. Som inte har något direkt sådär, sina favoritprodukter. Som kanske inte riktigt vet vad de tycker. Och vad de tycker om eller inte tycker om. För man får ändå 5 stycken provprodukter att testa på. Och från dem sen så kan man ju då köpa det man verkligen gillar. Och sen så lämnar man det andra bara. Så för dem är det kul. För de som inte har byggt upp en kollektion redan. Men alltså, tandkräm. Nej, jag räknar inte tandkräm som skönhetsvård. Och definitivt inte smink. Nej. Nej, men som sagt, det har varit jättekul att ha Glossybox, men jag måste säga sen de här sheetmaskarna börjar komma och alla dessa tandkrämstuber också för vitare tänder. Nej. Nu säger jag tack och adjö till Glossybox. Ha det så bra. Hej då allihopa.